Hallå kamrater. Läget och sånt. Fett och nice. Ja, idag sån här särskild högtidsdag skulle man kunna säga. Lite folk här från GTV och sådär som håller på att spela in en dokumentärfilm om mig. Så intressant är jag. Och dessutom så är det ju, som Sofie sa, så har vi Finn Zetterholm som gästartist. Det är faktiskt hans namnsdag idag. Vi kan ge en liten applåd för honom för det. Och en sån här särskild högtidsdag med både filmning och namnsdag borde ju kräver en sån här riktigt högtidlig låt. Och vad är egentligen mer högtidligt än en nationalsång? Inte Sveriges nationalsång, utan Eufaniens hymn och nationalsång. Som jag och några kompisar hittade på det landet som inte finns egentligen. Och skrev en liten hymn och nationalsång om. Och den går så här. Eufanien, Eufanien. Välkommen hit. Här finns elefanter. Lejon och skit. Eufanien, Eufanien, när du väl kommit hit, vill du aldrig komma hem igen. Long.